Varmt välkomna att fira Sveriges nationaldag 6 juni tillsammans med oss. Sveriges ambassad och Svenska Gustavkyrkan här i Köpenhamn hälsar er välkomna till nationaldagsfirandet i år på ett lite annorlunda sätt. Vi finns som vanligt i Svenska Gustavkyrkans vackra lokaler. Och här kommer vi att få lyssna till tal av vår ambassadör Fredrik Jörgensen. Och vi kommer även i år att dela ut musikstipendiet ur Ida Lützhoffs stipendiefond. Och det, i år kommer det att tilldelas Julia Ojansivu. Och hon kommer att framföra musik tillsammans med sin pianist också. Både ambassaden och kyrkan här i Köpenhamn finns ju för att ge stöd och hjälp. Men också för att förvalta svensk kultur och svenska traditioner. Att fira nationaldagen och Sverige som land, det är en sån tradition. En dag när vi får känna gemenskap och stolthet över Sverige. Så var med oss nu och fira nationaldagen. Varmt välkomna! Kära svenskar och Sverigevänner. Det här är årets kanske vackraste tid. Grönskan är nästan bedövande och i naturen så pågår febril verksamhet. Och det är redan dags att fira nationaldagen. Tiden flyger, verkligen. Sommaren står för dörren. I år är det femte och faktiskt sista året som jag har äran att hålla nationaldagsanförandet i Danmark. Till hösten så kommer Marianne, Karl och jag att vara någon annanstans. Vi ska åka vidare till Tjeckien. Det ser vi fram emot, men det har varit fantastiska år i Danmark. Tack för inbjudan dessa fem år. Jag är så glad att vara här. Men i år är det någonting som är annorlunda. Mycket annorlunda. Ett osynligt virus har gjort att vi alla har tvingats lägga om vår vardag. Vi kan inte just nu mötas. Öga mot öga, på riktigt nära håll. Coronaviruset har ställt mycket på ända och vi har tvingats lära oss det här som är så svårt. Att vara nära på avstånd. Jag tycker det har varit imponerande att se hur Gustavskyrkan i Köpenhamn i den här svåra tiden fortsatt har varit ett hem för svenskheten i Danmark. Kyrkoherde Thomas har på ett fantastiskt vis funnits där. Inte i verkliga livet, men digitalt
nära men på avstånd. På ambassaden har vi också sett till att hålla öppet på våra vanliga tider. Vi har kunnat svara på många frågor från oroliga svenskar och vi har kunnat hjälpa dem med en del praktiska problem. Tack vare modern teknik så har vi, många av oss, hittat nya sätt att träffas. Vårt möte här idag är ett bra exempel på det. Men det finns en grupp som har haft det särskilt besvärligt. De gamla och de sjuka. De har inte på samma sätt som vi andra haft tillgång till tekniken. Och vi har velat hålla dem borta från smittan som finns ute i våra samhällen. När vi beskriver vårt land så brukar vi tala om nyckelbegrepp som demokrati, öppenhet, transparens och delaktighet. I det ligger att vi vill ha ett samhälle som omfattar och innefattar alla. Det är ett samhälle där vi värnar varandra, där vi tar hand om de allra svagaste. Ytterst så handlar det faktiskt om kärleken till vår nästa. Därför är det så sorgligt att vi den här gången inte riktigt har lyckats ta hand om de gamla och sjuka på det sätt som vi har velat. Jag tänker mycket på min egen far. Han är nu 86 år. Han klarar sig bra själv fortfarande. Jag tänker också med stolthet på min äldste son, Nils. Han har valt att isolera sig hemma för att kunna fortsätta att besöka sin farfar och sköta hans inköp. De båda träffar nu nästan bara varandra. Idag samlas vi åtminstone virtuellt så här för att fira nationen Sverige. Det land som vi är så stolta över och så glada att vara en del av. Jag har andra gånger talat om det rimliga och fina i att vi just den här dagen faktiskt är nationalistiska på ett positivt sätt. Vi måste hedra och ära det land som vi har byggt och som vi bygger tillsammans. Samtidigt finns här en viktig lärdom för oss. Nationalstaten är inte tillräcklig. I coronapandemin så har vi fått en ny påminnelse om att vi behöver mer av samarbete över gränserna för att klara den moderna tidens utmaningar, inte mindre. Inget land kan klara det här på egen hand. Och i våras när pandemin slog in över oss så var det tydligt hur kapplöpning och konkurrens mellan länder tog överhanden över samarbete och solidaritet. Det var sorgligt att se hur vi alla kämpade om samma skyddsutrustning, samma medicinförråd. Jag hoppas att vi nu hittar tillbaka till att bygga våra länder tillsammans med andra. Som starka nationer var och en för sig, men nationer och länder som vilar på ett samarbete med andra. Idag firar vi vårt land som det ser ut nu och som vi tillsammans har skapat det och byggt det. Men vi firar inte bara det land som en gång fanns och det som vi idag har, utan vi firar också den nation som vi ser som möjlig. Det land som vi kan bygga för framtiden. Ett ännu starkare och ännu tryggare Sverige. Ytterst firar vi alltså demokratin. Det är så vi bygger vårt land, på demokratins grund. Men när vi bygger vidare så måste vi också förstå att vår nation idag är annorlunda än vad den var igår. Och att den imorgon inte kommer att se ut som den gör idag. Historien är en viktig del av nuet. Och vet vi inte varifrån vi kommer så vet vi heller inte vart vi är på väg. I dessa dagar tänker vi alla på nationsgränserna, på de gränser som på många håll är stängda i vår kamp mot smitta och sjukdom. Det blir en utmaning för oss alla att öppna de där gränserna igen. Men ganska snart hoppas jag att vi svenskar kan resa ut i världen igen. Men det finns också andra begränsningar än fysiska landgränser som vi måste övervinna för framtiden. Ett starkare Sverige måste vila på en samhörighet där vi tar vara på nya erfarenheter och nya berättelser.
Vårt land utvecklas hela tiden. Och det är allas vår skyldighet att se till att den utvecklingen går åt rätt håll. Det behövs ett ständigt pågående offentligt samtal om vilka vi är och vad som binder oss samman. Man säger ofta att kärleken växer med avståndet. Jag tror det stämmer. Och vår kärlek till Sverige, den känns lite extra tydlig nu när vi har svårt att resa helt fritt i vårt eget land. Och när våra vänner och släktingar har svårt att besöka oss i Danmark. Men vi har alla landet med oss i vår längtan hem och våra känslor för vår egen del av Sverige. Jag hoppas att ni alla får en fantastisk sommar var ni än kommer att befinna er. Grattis på nationaldagen, svenskar och Sverigevänner. Tack så mycket. Flow.